Lydia Capolicchio heter jag. Jag är här med Isak Eriksson och vi har fått sällskap i studion av Thomas Ternström, som är tillbaka. Ja. Innan var du strateg, nu är du avfallsstrateg och man stiger i graderna här märker jag. För varje inslag man dyker upp i. Det går fort, ja. Nu ska vi faktiskt, innan vi pratar, titta på en film. Kan du bara plantera filmen här så vi vet var vi hamnar? Vi ska prata om film lite om hur vi jobbar med källsortering i kommunkoncernen i Södertälje. Och framförallt Telefastigheter som driver det här arbetet. Kommer berätta lite om det arbetet. Bra, då tittar vi på den. Hej och välkomna till det här föredraget om hur kommunkoncernen arbetar med att standardisera källsortering. Jag heter Erika Göransson och jag jobbar på Telefastigheter som projektledare med fokus just på avfallsfrågor. Och jag tänkte prata om våran standard som kallas miljonären. Och jag tänkte berätta lite bakgrunden till den här standarden men också våra erfarenheter av att arbeta på det här sättet. Men innan vi grottar ner oss i miljonären så tänkte jag bara kort presentera Telefastigheter. Och Telefastigheter, vi är ju kommunens fastighetsbolag. Och vi äger och förvaltar kommunala fastigheter, företrädesvis då. Och det här gör ju vi genom köp och försäljning, nyproduktion och omställning av fastigheter. Och i vårt fastighetsbestånd så finns ju skolor och förskolor, idrottshallar, äldreboenden, kontor och så vidare. Listan kan ju göras jättelång och här finns det ju en jättestor variation och det är ju samma sak med de hyresgäster som använder våra lokaler. Som alla har väldigt olika behov som vi ska tillgodose. Och hyran som kommunen betalar för de här lokalerna, de är ju baserade på de egentliga kostnaderna som fastigheten har. Och där ingår ju också avfallshanteringen. Så man kan säga att avfallshanteringen är ju faktiskt med och styr till viss del då hyran som kommunen betalar. Det var för ungefär 6-7 år sedan så började man analysera avfallskostnaderna. Och då såg man att det fanns en väldigt stor variation mellan liknande typer av verksamheter. Och på just avfallskostnaderna då. Och det man såg var skillnaden. Det var hur mycket man sorterade sitt avfall. För ju mer man sorterade desto lägre blev kostnaderna. Så att här fanns det ett ekonomiskt incitament att faktiskt arbeta mer standardiserat med de här avfallsfrågorna. Arbetet hittar ju också stöd i globala men även som lokala miljömål här i Södertälje. Det är ju som avfallsplanen till exempel och i vårt miljö- och klimatprogram. Men också i ägardirektiven från kommunen som faktiskt säger att vi på Telefastigheter ska arbeta mer aktivt med avfallsfrågor. Utifrån det här då så startade ett samarbete inom koncernen för att faktiskt arbeta mer standardiserat med källsortering. Och då till att börja med så fokuserade man på skolor och förskolor. Och Telefastigheter projektledde det här arbetet. Teleåtervinning var en jättestor part i det här samarbetet. Men också då utbildningskontoret. Kostenheten var också involverad och naturskolan. Så att det här visar ju verkligen på den här styrkan som koncernen har att faktiskt jobba tillsammans. Med gemensamma mål på det här sättet. Då arbetar man ju fram den här standarden och Teleåtervinning blev konceptägare. Men Telefastigheter är ju den som faktiskt använder standarden. Medan kommunkontoren är ju de som faktiskt ska se till att det här fungerar i verkligheten. Det man ville, det var helt enkelt att man ville ju öka
sorteringsgraden. Man ville minska mängden restavfall helt enkelt. Samtidigt som man hade en önskan att också komma ner i med avfallskostnaderna och höja kunskapsnivån om hur om avfallets miljöpåverkan helt enkelt. Och man ville ju involvera barn och unga tidigt i det här arbetet och ge dem kunskaper. Och det man kom fram till då i det här arbetet, det var ju våran källsorteringsstandard, miljönären. Och lite kuriosa är ju att det här namnet, det var förskolan på Tom Tits som hittade på det här namnet. Men det man tog fram, det var specifik sorteringsutrustning som skulle se likadan ut på alla skolor och förskolor. Man tog också fram dekaler och skyltar och informationsmaterial. Men också utbildningsmaterial för all personal inom skola och förskola utbildades. Både i miljönären som koncept men också om avfallsfrågor. För att tanken är att personalen ska arbeta mer liksom i undervisningen med miljönären. Så att man tog fram lärarhandledningar för att kunna göra det. Det man också gjorde, det var att man byggde liksom avfallslösningar i fastigheterna i form av miljörum och miljöbodar och sådär för att göra det här mer praktiskt möjligt helt enkelt. Och resultatet av detta är då våran källsorteringsstandard miljönären. Och Telefastigheters roll i det här arbetet, det är ju det som vi har pratat om, det här ekonomiska ansvaret. Men också att vi ser till att det finns möjligheter att sortera i fastigheterna i form av miljörum eller miljöbodar eller liknande. Men det som kanske är lite annorlunda, det är det att Telefastigheter har också ansvar över att se till att det finns sorteringsutrustning i själva lokalerna. Alltså i form av sorteringsboxar, dekaler och skyltar och liknande som följer våran standard, miljönären. Och det här, det ger ju också oss och kommunen verktyg att faktiskt jobba mer effektivt med liksom avfallsfrågor. För vi kan ju vara där och faktiskt stötta och påverka hyresgästerna att faktiskt sortera på rätt sätt. Men det här hjälper ju också oss att på ett effektivt sätt arbeta mot de här miljömålen och avfallsmålen som kommunen och Telge har satt upp tillsammans. Utvärderingen av det här projektet och arbetet, det blev positivt. Vi såg att restavfallet hade minskat och det betyder ju faktiskt att sorteringsgraden hade ökat. Och vi såg också att avfallskostnaderna hade minskat. Så att, och samtidigt hade vi ju skapat det här engagemanget och de här nya rutinerna i skolorna och förskolorna. Så med det här i ryggen så ville man fortsätta implementeringen. Det vi ville skapa, det var det här gemensamma avfallsspråket. Vi ville få en kedja från förskolan till skolan, fritidsgården, innebandyträningen, besöket på biblioteket och så vidare. Man skulle helt enkelt känna igen sig. Inför nästa del i projektet så tänkte vi att vi måste ju också se nu hur har miljonären landat i skolorna och förskolorna. För nu har du ju också haft några år på sig att göra det. Och det vi såg, det var faktiskt att på jättemånga skolor och förskolor så fungerar det här jättebra. Engagemanget finns, man känner en delaktighet och man jobbar väldigt effektivt med de här frågorna.
Men vi såg också att på några verksamheter så saknades lite av det här engagemanget och delaktigheten och det här, den här ägandekänslan över de här frågorna. Och vi såg också till exempel att man hade flyttat runt sorteringskärlen. Man hade kanske också tagit bort kanske hela stationer eller delar av stationerna. Och att det generellt inte fanns så mycket engagemang i det här arbetet. Och med det här i ryggen så tänkte vi att vi måste ju arbeta med just kanske de här delarna i nästa del i projektet, när resterande verksamheter faktiskt skulle få miljonären. För att försöka öka det här engagemanget och hitta den här ägarkänslan så tittade vi lite på hur vi skulle kunna ändra vårt arbetssätt. Och då kikade vi på nudging-principen. Och nudging, det handlar ju egentligen om att försöka att puffa personerna lite mot rätt riktning, helt enkelt, för att ändra beteenden. För inom nudging så pratar man om att det ofta finns ett gap mellan vilja och kunskap och handling, helt enkelt. För att det är ju så här att de allra flesta, de vet ju att man ska källsortera. Men ändå så gör man det kanske inte riktigt. Så man fokuserar helt enkelt på beteendet och inte om att ändra åsikter. För att vi vet ju också att det, en ändrad åsikt behöver ju inte betyda att man ändrar sitt beteende. Och när man arbetar med nudging så försöker man också att förstå våran hjärna. Vad är det för genvägar som vi tar och vad har vi för tankefällor som gör att vi inte riktigt gör det här beteendet som vi önskar? Så utifrån liksom nudging här så försökte vi att hitta vilka nudging-verktyg som vi vill jobba med. Och det första, det är framförallt att skapa infrastruktur. Och det betyder att vi vill verkligen försöka hitta nu de här källsorteringslösningarna som passar för respektive verksamhet. Så att vi inte har den här one fit all, utan att vi faktiskt förstår verksamheternas behov och lyssnar på vad de vill ha. För det här såg vi lite i den här första delen av projektet, att det fanns ett visst liksom missnöje med att man tog fram den här standarden som skulle passa alla. Det vi också har gjort, det är att försöka ändra placering. Och det här handlar ju också om att vi är ju lite lata. Generellt. Och så att ha rätt placering, det är väldigt, väldigt viktigt för att få till det här önskade beteendet. Samtidigt då som vi försöker rama in informationen på ett bra sätt som är anpassat efter varje verksamhet. Och det här får vi också hjälp med våra duktiga kommunikatörer inom koncernen. Så det här ändrade arbetssättet då, det handlar ju framförallt om att vi har lärt känna alla verksamheter. Vi har varit ute och träffat varje verksamhet. Vi har tittat på hur deras rutiner ser ut idag. Vi har lyssnat på deras behov och vi har liksom försökt att definiera vilka hinder och drivkrafter det finns för att få till det här önskade beteendet. Och på det här sättet så hoppas vi att vi kan skapa den här ägandekänslan som vi saknade lite i den här första delen av projektet i skola och förskola.
Och det här har också mottagits väldigt positivt. Det är väldigt många som har sagt det, att man är väldigt glad över att vi har tagit oss tid och faktiskt komma ut och lyssna på deras behov. För att man har varit väldigt rädd för att vi har, för att den här standarden ska innebära just det här att vi tar fram, ja, en lösning som ska passa alla. Man har också uttryckt att man är glad att få den här hjälpen. Tillbaka till den här frågan då, om man verkligen kan standardisera källsortering. Och på den vill ju vi säga ja. Vi tycker att det här är ett väldigt bra arbetssätt att dels få lite kontroll över avfallshanteringen, men också det att det ger oss de här verktygen att jobba mot de här miljö- och avfallsmålen som vi har satt upp. Men vi vill liksom säga det, att det är viktigt att enligt våra erfarenheter då, att vi faktiskt gör den här standarden flexibel och att man lär känna användaren och arbetar väldigt mycket med användarvänlighet och att vi ska fokusera på att det ska vara lätt att göra rätt. Tack så jättemycket för att ni har lyssnat. Ja, tack själv, och jag är faktiskt förvånad över hur roligt det är att prata källsortering också. Men Thomas, jag tycker ju det här är en självklarhet, om jag ska vara helt ärlig. Det är väl inget nytt. Eller hur, det borde ju vara det. Det är ju faktiskt lagkrav på att vi ska källsortera i Sverige, och det har varit ganska länge. Och så på det sättet är det ganska konstigt att framförallt liksom kommunala verksamheter och sånt, att vi liksom inte är bättre på banan. Nu ligger ju vi konstigt nog, liksom, när det är en sak som är lagstadgat, så ligger vi ändå ganska långt fram i Södertälje. 2014-2015 implementerade vi en källsorteringsstandard i alla våra skolor och förskolor, ungefär 100 enheter. Och med en standard då, med liksom, som vi pratade om här i inslaget, med liksom, samma kärl, samma färger och så vidare och sådär. Och det här projektet som pågår nu är ju ganska stort, där vi inför den standarden i hela kommunen på alla arbetsplatser. Men jag, Isak, till och med du säger ju att när man är i andra kommuner så ser du att de inte gör. Man vet inte vad man ska sortera. Nej, man går omkring med den där pappersförpackningen liksom och ser lite vilsen ut innan man ska iväg till ett möte. Ja, men så är det. Och det borde inte vara en hygienfaktor. Ja, liksom. Man tycker det. Eller hur? Nej, för det är också, om man tittar på det här, det som är bra med det här också är att det har tagit fram en nordisk standard för källsortering, där vi kommer få en standard som är lika i hela Norden, som börjat implementeras nu. Jag tror det är snart 100 kommuner i Sverige, med en färgkodning och så vidare. Och det fina med den standarden är också att vi har en symbol och en färg för till exempel papper. Då kommer du kunna ha den som producenterna har den på en pappersförpackning. Mm. Så att det, liksom, det blir som sådana här, när barnen leker när de är små. Blå fyrkant i blå låda. Till och med jag blir lättad när jag hör det. Jag känner också så god, det tack. Lite förvirrad, men tror du att det här kommer att se till att fler kommuner följer reglerna? Ja, men det tror jag liksom, det tror jag absolut. Och sen så tror jag liksom, de här frågorna har ju varit i tiden i och för sig liksom ganska länge, men ändå det har accelererat, tycker jag, de sista 5 åren, med att liksom resursfrågan har blivit mer aktuell. Hur tar vi hand om resurser? Med tanke på bakgrund då, till exempel att vår svenska konsumtion kräver ungefär 4 jordklot i anspråk, som de flesta har talat om. Mm. Så vi behöver ju skära ner och liksom effektivisera vår konsumtion och produktion kring de här varorna. Är det detta du menar när du säger att vi måste förändra attityden? Att det, kanske vi har lite gratis här nu av allt elände som faktiskt finns runt om oss, att vi måste vara mer, ha mer insikt kring hur vi ska hjälpa till? Ja, men mycket av de här frågorna är ju en attitydfråga, och det jobbar ju vi ganska mycket med. Och där ser vi också, vad ska man säga, de här källsorteringsstandarderna, när vi inför det i kommunen med alla verksamheter i kommunen, det är ju att vi når ut. Kommunen har ju 6000 anställda. Södertälje kommun har ju ungefär 100 000 medborgare, sen är det en del som pendlar in. Men bara där når vi ut ganska mycket, och får vi medborgarna att träna källsortering på arbetsplatsen, så ökar vi deras
sorteringsvilja hemma också. Det låter väldigt logiskt. Eller hur? Vi är väldigt tacksamma för de här små färgkuberna i alla fall.